Ja, nu är vi iväg. Är det någon skakis? Nej, nu är jag van. Tror jag. Det är värre för mig. Vinka lite. Hej då. Oj, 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 himla högt. Mm. Du har ju drött. Nej då, det är lugnt. Men det här är ingenting, jag åker ju 100 meter på fritt fall. 100 meter? Ja. Med fritt fall till. Det måste vara runt 100 meter. Här är det skakigare. Va? Här är det. Så man känner det. Oj. Här får man inte vara höjdrädd om man ska vara framme. Nej, precis. Oj, vad liten jipe. Ja, han är liten. Jo. Så har vi Umeå här. Man ser mycket. Vart har man ser mer då? Ja, där. Det var polisstationen då. Mm. Ja, vad säger du, Andreas? Hur känns det att vara uppe på hög höjd nu? Oj, han är lite skakig. Ja. Och jag med, kan du klippa hit? För att höra. Vad är det? Oj. Är du nog rädd? Nej då. Det är inte det. Ja, om man ska vara höjdrädd så var inte det här någon bra idé i så fall. Nej. Det är inte det. Nej, precis. Vad säger du, Jens? Ganska lugna vi grabbar idag. Hur högt tror du det är nu uppe i då? Jag tror vi är på högt. Nu är det 30 meter. Ja. Ska läska på? 30 meter, hörru! Kan du skaka lite grann då? Nej, det är för att du får upp. Ja. Nu går det neråt. Ja du, Andreas. Oj. 30 meter tillsammans med Jens. Lilla grabben där nere. Liten mus ser han ut som att vara. Ja, precis. Jo. Ja, vad säger du? Du är skakig som det ser ut. Ja, lite grann. Det är lite läbbigt. Det är den lite. Ja, han ser lite bekymrad. Och Jens är nöjd än en gång. Hålla stilla kameran. Han är lite skakig. Du ser. Det är lättare den här gången. Det var inte lättare sist. Nu är vi nere på marken. Igen. Tjena. Oj. Det var bra. Det var kul. Namnet var det här då. Ja, det vet